Hallå, hallå! Vem har vi här? Gina Sammat. Vad tänker du bjuda på här idag? Jag antar att jag har någonting med dans att göra. Ja, men det får ni se. Ja. Har du den där eller? Nej, jag kan börja nu. Jag tror inte folk faktiskt förstår hur svårt det är med dans. Det är teknik som kräver flera års arbete. Sen så skulle jag vilja behöva en hjälp av en av juryn. Så David! Okej. Välkommen upp! Det är linjer som ska sitta fint, kopplas till musik, känsla i ögonen. Och han är så glad nu. Men vad fan är detta? Det här är du bra. Hur känns det, David? Det känns fruktansvärt. Hela din kropp ska vara närvarande och bara funka. Där och då. Åh, det är det finaste jag har sett! Ja! Oj, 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 oj! Ja, det här är... Tack. Tack. Wow. Jag känner mig lite som jag står vid en bilolycka på E4 med en filt. Men jag får väl kliva ner och sätta mig i den här. Ja, kom ner du. Kom ner. Alltså, bra jobbat. Ja, men tack. Vad snälla ni är. Tack för att du kom, verkligen. Åh, herregud. Men Gina, du är skitbra. Alexander Bard vill absolut se mer av dig. Absolut. Tack. Jag säger ja. Eller hur, Bianca? Nej, men det här var... Uff. Och du får att se så lätt ut. Och så vackert ut. Alltså, tack, du är så vacker. Åh, ska du säga. Åh, herregud. Nej, men alltså, snälla. Ja, nej, men förlåt. Jag blir helt... Det är ett ja, alltså. Tack. Tack. Ja, men jag menar, vad skulle jag säga? Ja. Tack. Ja, jag har ju inte sett så att jag var satt stod i mest och hade panik. Men jag får ju säga, jag säger definitivt ja till dig, men jag säger nej till din danspartner. Gina, grattis att gå vidare! Grattis! Grattis! Tack. Wow. Så vackert, herregud! Wow. Och vilket klipp! Glöm inte att kolla på Talang och glöm heller inte att... Prenumerera typ här. Lajka lite där, kommentera. Ja, exakt. Så. Exakt.